0,3% chans att jag vinner. 0,3. Ja, men det är ju ändå 3%. Så so you tell me there is a chance. Matchar bra. Sa du skydd från Köpenhamn utanför Tibby? Ja, så kallt har jag aldrig varit på huvudet att jag har känt att, ja, men du, ett sadelskydd. Det tar det man har. Varför, det kan inte säga att man inte får tjuvkika i den. Det enda jag vill göra nu är att titta en jävla. Okej, okay. Nu är det i den droppen ligger det 9 stycken utvalda biomes. Oj. Så får man gå fram och trycka var en och en, och så får man en biome som man ska bygga i en chunk. Och den som kan efterlikna en biome bäst och finast vinner. Jag börjar ta här då. Ja, jag gör det. Jag fick en ångestattack. Men bara... alltså det är bra, du bygger ju med vatten ofta. Kan jag bygga min bro nu eller? Snowy Frozen. Excited, du får grottor. Ska man hämta eget material eller ska man använda materialet här? Nej, ni får använda precis vad ni vill. Ja, nice. Om 10 minuter börjar byggandet. Så ni har 10 minuter på att hämta mats och sånt. Sen börjar vi bygga. Farligt inne. Ja, det brukar vara så i Nämbären. Jag trivs inte där. Det är ju sånt hatställe. Det är kul att du fick det. Där du jämt dör. Är det någon som vill betta pengar på om kribban dör i sin tjank? Ja, jag vågar inte betta emot i alla fall. Din lava hade smält all min is. Vem är det som röstar sen på vem som ska vinna? Det gör vi allihopa. Och då får man rösta på sig själv. Nej. Ja, det är enda sättet på röst. Det kommer delas ut 3 poäng, 2 poäng och 1 poäng från varje person. Och 3 poäng är bäst då. Så den som får högst sammanlagda poäng vinner, och sen 2 och 3 respektive då. Karaten är ju lavan, så kommer den uppifrån. Åh nej. Oj.
Och små vatten. Hör du följa här, vad gör du? Nej. Hej Tuvan! Ja. Oh, jag har inte tid med det här. Lol. Han spelar musik. Vem var det som satt igång den? Mm. Jag undrar vem. Nu är det dags att gäsa loss. Jaha, ska vi kolla runt på andra byggen nu? Ja, det är tanken. Sen går det upp här i kistan som är märkt med lappar här. Där tar ni en lapp, sätter namn på lappen och sen ger ni favoriten 3 poäng, tvåan 2 poäng och den som ska komma på tredje plats 1 poäng. We'll be right back.
Just det, man måste ju kolla in sitt eget bygge. Jag tycker det är för också. Lite poäng att dela ut. Och trycka på knappar och grejer. Ja, oh, äntligen klar. Ni är killat sen där. Ja, den där var läskig. Jag satt där lite text. Och vi skulle ha haft den här i bakgrunden när vi gick runt och kollade. Den är nice. Sandberg, du kan få ta tillbaka din mössa. Eller vänta, röstningen, har alla röstat den? Sippan. Du är nästan i takt med musiken. Bort! Det är med tiden man dansar. Och kolla, vilken beat. Vilken rytm. Kan någon slå på musiken? Jag sätter mig på läktaren nu och är snäll. Alltså det här med parasollerna här i djungeln, det blev ju avskött med musik. Oj. Du sprang rakt in i min... Jag har inte många hjärtan kvar här. Nej. Fisken i vattnet. Nej. Vad fisken i vattnet? Ja. Livsfarlig fisk. Förglas in där för det blir permanent del av allt. Ja. Gräs, kol, järn, kör. Aj, aj, aj. Okej. Nej, det var jag som vann ju. Sten tar saxen. Okej. Jag har redan glömt vad det var. Ja, men 1-0 till mig. Alltså, vi kör bästa av tre. Ja. Okej. Gräs, kol, järn, kör. Gräs, kol, järn. Gräs, kol, järn. Ja. Åh, 2-0 till mig! Vi har en väldigt speciell situation. Har vi? Då vi har... Ja, det brinner. Då vi har tre stycken som har samma poäng. Va? Oj! Det är roligt. Och de tre är Slimfish, det är Sandberg och Magnus. De tre har högst poäng. Och de har samma poäng. Så antingen får vi rösta om allihopa på bara de tre, alltså vars en röst på de tre, eller så får vi lotta eller någonting. Jag kan inte bestämma när det är tre. Rösta om. På tredje plats kom Magnus. Och på andra plats kom Slimfish. Ja, detta kom du, Sandberg. Jag försöker klappa vid micken, hörs det? Upp på prispallen. God match. Ja, tack för god match. Tack. Ja, grattis. Grattis, Sandberg.